Sei lite glad ut. Du är på film. Kissnar nu. Thank you.
Mer än en minut snabbare. Fan vad bra. Det är som irriterar mig att jag hade bara 9 kvar. Men jag förstod att det skulle bli så. Men därför jag låg på 18-1900. Jag visste att det bara var några. Åh, fy fan. Men det är ändå så här, man tänker så här, kan du få in 9 eller någonstans? Ja, kapa ner en minut. Mer än en minut. Ja, oh, nice. Nu har vi vänt upp. Nu gör det inget. Mina armar är helt slut. Det är fan vad tungt det har varit. Vad hade vi innan? Vi hade 75. Åh, mina underarmar är slut. Det känns som att jag missade. Ja, hade jag 19 första rundan. Jag körde första, då hade jag 19. Ja. Och jag hade 4, det blir 15. Ja, det var 15.
Och det såg ut att göra bra reps också. Kapa mer än en minut i tid. Så det gick jävligt bra. Alltså min underarm är så röna just nu. Vi ligger så himla himla till på andra. Ja, jag pratar. Jag berättar. Vissa är omöjliga. Det är behövligt. Ja, nu plockar vi kanske, kanske två placeringar faktiskt. Ja, det här kände vi liksom, det här är vår, det är bara att öka pacen på den här. Three, two, one.